borta. Ja, men det är borta vid den här branten är den där. Ja, det är stupet där. Vi gick över den här sänkan. Vi ska ju... Bortanför punkthöjd. Jag menar, här känns det som man är... Det är liksom men, nästan, nu... det är där det blir lite... Vi kan rita in slingan sen på kartan så ser vi hur långt det har gått. Det syns inte med kontrollringen är iväg. Vi går ner mot målet och så går vi upp på berget.